Jag heter Johannes Danielsson och jag är ordförande i SACO studentråd. Studentrådet är alltså den del av SACO som företräder alla studentmedlemmar i SACO-förbunden. Det är ju så att av SACOs ungefär nu 650 000 medlemmar så är 100 000 studenter. Och det är också det här som någonstans skiljer SACO-förbunden från andra fackförbund som samlar just studenter och akademiker i viss utsträckning. Och det är att i SACOs medlemsförbund så är det inte bara så att man rekryterar studenter, utan man organiserar även studenter. Det vill säga, man ger inte bara den student som blir medlem i förbundet en medlemstidning eller kanske en, ja, vad det nu är för förmåner man har, utan ger dem också möjligheten, en plattform att påverka sin utbildning, sin framtida profession egentligen. Så det tycker jag vi alla ska komma ihåg, att SACO är på det sättet unikt i Sverige faktiskt. Vi ger studenter också en chans att organisera sig och driva sina frågor i förbunden och även som egna organisationer. Och det är då den här delen av SACO som så att säga studentrådet är liksom centralorganisation för. Jag tycker också att det är väldigt kul att vara här, och just med det här sagt så tror jag också att det är väldigt viktigt att man inom SACO-federationen ännu blir kanske ännu bättre ibland på att samverka mellan studenterna och de yrkesverksamma och förtroendevalda på arbetsplatserna. Därför att det är ju så att i frågor som rör utbildning eller kompetens och så vidare så har studenter ofta ganska unika insikter om hur det är att vara på lärosätena. Förstås tillsammans med universitetslärare och andra. Och därför då så ville väl jag ta lite tid nu till att ge vårt perspektiv på den här underfrågan som var satt tidigare då. Hur ska vi motivera yngre människor till högre utbildning? Jag tror, precis som Göran var inne på, att det är nog väldigt mycket här som sett i skolan, villkor i skolan, också kanske egentligen i hemmiljön. Den som inte har till exempel föräldrar som har varit akademiker eller pluggat vidare är nog väldigt gynnad av att gå i en skola där barn från väldigt många olika delar av samhället samlas och på så sätt kanske inspireras av vänner och vänner till familjen och så. Men det är ju egentligen inte så mycket studentperspektivet på det här, för studenterna är ju de som redan hade tagit det där beslutet och kommit in i den högre utbildningen. Jag tror också att det är så att beroende på hur vi utformar den högre utbildningen och hur tillgänglig den upplevs vara bland de här grupperna som vi vill ta in, så kan vi nog ha ganska mycket att, också att vinna när det gäller att få in fler grupper och ännu fler unga människor i högre studier. Och den första aspekten som jag skulle vilja nämna på det temat, det är egentligen vilket möte med arbetsmarknaden som man då som ung student kan förväntas ha. Dels förstås efter studierna, för någonstans så tror jag att hur mycket vi än pratar om vikten av bildning och demokrativärde, som ju är väldigt viktigt med högre utbildning, men någonstans där så är det ju så att alla som går in i den högre utbildningen också har ambitionen att få ett bra jobb efteråt. Och jag tror att för många grupper som står och väger, ska jag plugga vidare eller inte, så är det nog just uppfattningen om att om jag pluggar vidare så kan jag få det ännu bättre, ett ännu mer intressant och spännande jobb i framtiden än jag hade fått annars. Jag tror att det är den tanken som får liksom att säga, vågskålen att väga över för de som väljer högre utbildning. Och jag tror att man kan göra ganska mycket i den högre utbildningen för att ännu mer stärka mötet med arbetsmarknaden under utbildningen för studenter. Det är ju, man kan till exempel fundera på i vilken utsträckning man har praktik och sånt där i utbildningen, i vilken utsträckning man inom ramen för olika kursmoment för att göra case från verkligheten. Ni vet, allt det där från livet utanför universitetet. Och jag tror också att vi har mycket att vinna på att visa vad då arbetsgivarna och övriga samhället har att vinna på en ökad sån samverkan med universiteten. För det är klart att ett mindre företag eller ett litet kansli har väldigt mycket att vinna på att ta in en student som är praktikant under en termin. Det kan ju vara en fördubbling av arbetskraften i stort sett om man bara har någon anställd. Jag tror att man har väldigt mycket att vinna på att inse att alla dessa uppsatser som skrivs, masteruppsatser, kandidatuppsatser, som särskilt när det gäller samhällskunskapen oftast bara hamnar i en byrålåda, så att säga, i ett arkiv. Det är ju flera års heltidsarbete som läggs på de här uppsatserna, om man ser några personer i en seminariegrupp eller i en kurs och så vidare. Jag tror också att man har mycket att vinna på att fundera om på sätt att göra det möjligt att kombinera lärartjänster inom högskolan
med arbete utanför högskolan för att på det sättet till egentligen alla studenter kunna bidra med perspektiven från utifrån arbetslivet. Hur kan vi använda den här kunskapen när vi väl kommer ut efteråt? Och sammantaget så tror jag att en rad sådana åtgärder inom ramen för olika program faktiskt kan få den högre utbildningen att för de här människorna som står i dagsläget och överväger ska jag gå in, ska jag inte gå in i högre utbildning. Att så att säga få det att väga över. Att säga, jo, men jag vet att på Göteborgs universitet eller vart det nu kan vara här, Chalmers, så är liksom kopplingen så bra så att det här kommer bli riktigt bra. Jag kommer få en ännu bättre framtid än vad jag kanske annars hade väntat mig. Jag tror också, om vi går till nästa sån här punkt, att vi måste fundera kanske ännu mer på livet utanför studierna. Därför att vara student är ju inte bara att titta på kurser. Det är ju också att ha ett socialt liv, att ha en... För många är det första gången man går ut i vuxenlivet och så vidare. Och det är klart att frågor som är mer liksom på rikstäckande nivå som studiemedel och de ekonomiska villkoren, socialförsäkringar, kan vara viktiga. Men jag tror också att det är viktigt att känna att bostadssituationen är schysst. Och det kan jag själv säga som kommer från Uppsala där jag har pluggat tidigare. Där är det ju många som funderar, kan jag ens plugga vidare? Kan jag få en egen bostad? Måste vi som är från Uppsala bo kvar hemma hos föräldrarna? Snarare än att kanske kunna flytta iväg och bilda vår egen framtid. Eller för den delen om man kommer någon annanstans ifrån känna att det här går ju inte. Uppenbarligen så är studenter precis som alla andra beroende av att kunna känna sig trygg i hemmet. Och kunna veta också att jag kan bo kvar här i 3 eller 5 år. Jag måste inte flytta om en termin. Eller för den delen kunna känna att jag vet att jag inte kommer behöva ha en soffa ockuperad av en studiekamrat som inte hittar en bostad under en hel termin. För så är faktiskt vardagen för många. Jag tror också att sådana saker som möjlighet till friskvård, till exempel motionsytor och allt sånt där är viktigt. Och generellt sett så tror jag att studenter, precis som alla andra, tycker om kultur, de tycker om socialt umgänge och allt det här. Och jag tror att många universitet och lärosäten kan bli ännu bättre på att erbjuda sånt inom sina miljöer. Så helt enkelt, jag tror att en satsning på livet utanför studierna, den sociala situationen, mötet med kulturen, friskvården, vännerna och allt det där för studenter kan göra ganska mycket. Återigen, för att få den som inte riktigt vet vilken framtid man ska välja att tänka att ja, men det där att plugga vidare, det verkar ju faktiskt ganska så kul. Inte bara att man kan få ett bättre jobb efter studierna, men också att livet under studierna i det läget faktiskt blir riktigt trivsamt. Min sista sån här poäng, som jag också tycker är ganska viktig. Här var ju frågan lite grann, hur kan vi motivera våra ungdomar att gå vidare till högre studier? Jag tycker också att det är viktigt att bredda perspektivet och inse att det kanske inte bara är våra ungdomar vi ska få in i högre studier. Men hur gör vi för att öppna högskolan för den som i 30-35-årsåldern känner att jag kanske borde ha vidareutbildat mig? Är det för sent att göra det nu? Jag tror att många i dagsläget skulle dra slutsatsen att ja, det är nog för sent. Jag kan inte gå ner igen i inkomst och få ta lån plus bidrag på 9000 kronor i månaden. Det skulle inte hålla med familjesituationen och annat. Det kan ju också vara så att man känner att upplägget på kurserna, tillgängligheten till exempel om man har barn, så kan det vara väldigt svårt att läsa vissa kurser och sånt där. Så jag tror att frågor om hur vi kan få in äldre personer på högskolan är viktiga. Också förstås, ur den större frågan, välfärden ska försörjas. Om vi nu ska jobba till 75 som statsministern sa tidigare, då kanske det inte är helt orimligt att man vid 50 års ålder ska kunna ta den där kandidatexamen som man aldrig tog tidigare. Eller för den delen bygga på till en masterexamen, eller vad det nu skulle vara. Så jag tror att frågan om att öppna högskolan för bredare grupper också kan vara en fråga om att öppna högskolan för äldre grupper egentligen. När man pratar om att göra det mer tillgängligt. Så det är ja, några sådana här snabba tankar bara. Jag hoppas att vissa av de här frågorna kan komma upp senare under dagen också. Jag tycker i alla fall, som jag sa, att det är jättekul att vara här. Att vara här i Göteborg också få, för min del, som ju mest träffar studenter och personer som liksom arbetar just med utbildningsfrågan, så är det jättekul att få träffa andra SACO-människor som har sina egna ingångar och sådär. Så jag tycker att det här ska bli jättekul helt enkelt. Ja, tack så mycket!